Hej, mitt namn är Sandra Holmeng och jag är egenföretagare och grundare av Våga Styling samt Sandra Emilia. Våga Styling är ett stilkonsulteringsföretag och Sandra Emilia är inom sociala medier. Jag har gått utbildningen Grow Business och jag kan varmt rekommendera den här utbildningen till andra företagare. Jag har både lärt mig massor av nytt och även under lektioner som kanske inte har känts aktuella för mig så har man ändå fått inspireras och bli taggad av den underbara grupp och härliga människor som man har kommit i kontakt med via den här gruppen. Och jag har fått så mycket möjligheter och utvecklats massor sedan jag började Grow Business. Så Grow Business kan jag verkligen rekommendera.